Tjena. Välkommen till den här videon. Ni har någonting stort framför er. Alltså Millan kommer ha, hon kommer ha liksom överredigerat den här videon. Ja, perfektion. Alltså nu, varför sitter vi här? Vi är content. Vi är content creators. I den här videon ska ni få se vad man kan göra som content. Man kan göra väldigt mycket olika saker. I våra timmar som content creators på Nyration. Men vi har olika fokus. Och sen här kan vi visa alla andra fokus man kan ha. Och den också, den får man inte glömma. Ja, man får inte glömma den. Den är jätteviktig. Ja, exakt. Ja, men så den här videon helt enkelt kommer vara 7 uppgifter man kan göra som content creator. Som content creator så redigerar man och fotar väldigt mycket. Eller jag har fått göra det hittills i alla fall. Jag tänkte visa lite, jag har redan börjat lite, jag har fuskat lite. Jag öppnar alla bilderna i ett program som heter Adobe Bridge. Det är egentligen liksom ett program där man kan typ organisera sina bilder. Så här är liksom allting som jag har fotat under äkta då i Sundsvall. Jag gillar att fota för mycket kanske. Här har vi en bild på en kille som köper merch och en tjej som pratar. Och det jag alltid brukar göra i början, bara höja exponeringen för att de här bilderna är tagna i väldigt mörka miljöer. Då kan det vara svårt att se vad som händer. Den här bilden skulle jag också kunna tänka mig att kroppa lite. Så man får med liksom huvudfokus blir liksom på han som köper den här tröjan. Typ så brukar jag göra. All right, och som content creators så gör vi massa olika kreativa grejer. Så som att ha spånarmöten där vi kommer på nya koncept i olika saker. Och vad gör vi inte det bättre än att visa vad som ett spånarmöte är. Så vi visar ett spånarmöte där jag och du satt med. Nu ska vi ha spånarmöte. Ska jag göra en video av det efter. Ni får vara med. Let's go. Nu tar jag över det. En idé är väl animation. Jo, sätt han! Då blir det ju väldigt användbart. Att alltså ger och sen är det som tar ett ut. Och mitt huvudfokus är ju grafisk design. Och nu inför nyårsmontringarna har jag suttit lite med medlemslappar som vi håller på att göra lite extra spicy nu bara inför nyår. Och sen den ska fixas till lite. Den här ska ändras font och färg på. Och sen ska vi liksom kopiera den då på alla 6 de här platserna. Yes, och apropå fokus, Evelina, så kan vi ta upp att mitt fokus är fotofilm, vilket betyder att jag redigerar mycket, vilket jag tycker är typ det roligaste. Och alltså, helt att vi bara låter mig berätta om det. Det där var coolt. Nu ska ni få se. Men helt enkelt, det som händer är att vi jobbar i olika program. Vad man jobbar i spelar egentligen inte så mycket roll, utan det är mer liksom, vad har du för kreativ frihet? Vad tycker du är kul? Det är typ det som blir bäst. Det är liksom det som är roligt. Alltså det är så här, här drar vi på en effekt på mitt ansikte. Så nu är jag swirly här medan jag pratar. Sen medan jag pratar kan vi också förstärka det ordet jag sa nu. Det ordet. Och sen så kan jag typ pranka mig själv. Jag vet inte, jag kanske har en mustasch nu eller någonting. I don't know. Alltså man har oändliga möjligheter basically. Och det här kan man ju verkligen göra om man tänker rent, alltså i ett perspektiv av att vara troende. Så har man väldigt stora möjligheter att göra det här på ett sätt som gynnar liksom Jesus, om man vill säga så. Och det är väldigt coolt tycker jag. Att genom att jag sitter här på ett kontor och bara har roligt så kan det faktiskt sprida evangeliet. Alltså det är typ det bästa med att vara content creator. Att man faktiskt kan göra någonting av det som kanske ser till synes ganska litet ut. Och som content creator så gör jag också mycket, men jag har lite ansvar för shoppen. Och då får man vara med och packa shoppordrar. Och hur det ser ut, det kommer här. Okej, nu helt enkelt ska jag packa en order. Och hon har beställt en Holy Fire långärmad. Och när vi får lite mindre paket, eller när folk beställer lite färre saker, så brukar vi packa det i de här kartongerna. Här är inte min starka sida. Och sen lägger vi i tröjan i
lådan. Det roligaste enligt mig med att packa de här ordrarna är ju att slänga med lite extra roligheter i paketen. En visionslapp, en liten sticker och sen slänger vi med lite stickers och tygmärken med loggan på oss. Ja. Du gör det jättebra. Tack Milan. Sist men inte minst så kan vi snacka om att rita slash animera. Alltså just den titeln tycker jag är lite läskig. Men det behöver inte vara så svårt som det låter. All right. Det här är så här. I alla fall en stor del för mig. Och det är animation och att rita då. Det är någonting som är väldigt nytt för mig. Alltså jag generellt tycker det är jättekul att rita. Jag har inte gått någon ritskola eller någonting så. Men jag tycker det är väldigt roligt. Och det är bara så här. Då kör vi. Så. Jag tänkte visa vad jag håller på med nu. Och det är det här. Så det jag håller på med är faktiskt att jag ska göra en animation där bussen liksom hoppar medan den åker fram. Så att den är lite så här guppig. Det ska vara en lite simpel animation. Alltså det här är verkligen work in progress. Nu får ni inte säga någonting. Det är mycket lättare än vad man kanske tror när man säger ordet animation. Jag tycker att det låter väldigt skrämmande. Men det behöver inte vara det. Men det är ju superkul. Som content så har man ju också möten. Det är ju viktigt att man liksom, man bestämmer saker och alltså så här, man jobbar men man måste också prata ihop sig med alla andra och se var de är någonstans och kunna liksom samarbeta och bestämma saker tillsammans. Så därför har vi möten. På fredag så har vi julfest här på kontoret. Det är så här lite avslutning, det är sista dagen som vi är här. Och då är vi... Vinka! Kaffe är viktigt. Då är vi ansvariga för liksom pyntdelen. Så nu har vi lite möte om hur vi ska pynta. Typ som det här. Nu, det här blir B-roll. Det här blir B-roll shots. Bordet. Vad har vi för idéer på hur man kan... Du kommer närmare. Tack för att ni har kollat på den här videon. Så nice. Vad säger man mer i ett avtryck? Tumma upp. Kommentera och gilla. Tryck på like, tryck på notification bell. Börja prenumerera idag, kolla på den här statistiken. Om du är intresserad av att teama så gå in på den här länken. Och du kan också gå in på den här instagramen. Vi ses i någon annan video kanske. Ja, vem vet. Ha det nice. Hejdå. Hejdå. Let your vision be your guide, but if your money... Fattar man skulle ha den här, nu den här effekten. And his name is John Cena.